den här uppgiften så ska jag titta på grafen till den här funktionen och jag ska bestämma f av 0. F av 0 kan jag gå och göra en avläsning av i den här grafen och då får jag någonstans mellan 2 och 4. Ser ut att bli 3. Så det är en grafisk lösning. Annars så kan jag ju använda mig av funktionen här. F av 0. Det är ju detsamma som 3. E upphöjt till 0. E upphöjt till 0 är 1. Så det här blir 3 gånger 1. Som är lika med 3. Så svar F av 0 är lika med 3. Då får jag ju ett säkrare svar än om jag hade gjort en avläsning.